Har du någonsin drömt om att hitta på egna historier med Disney-karaktärerna? Disney Channels Toontips ger dig chansen att lära dig hur du ritar några av våra coolaste karaktärer. Lördag och söndags eftermiddagar kommer våra animationsexperter visa dig hur du ritar stjärnorna från varje serie innan avsnittet börjar. Perfekto! Det skulle vara så coolt! Så ha papper och pennor redo och kolla in Toontips. Helger från klockan 2:30 startar lördag den 2 april på Disney Channel.